Ett av de mest grundläggande idealen i antiken sammanfattades genom uttrycket känn dig själv eller förstå dig själv. Men vad exakt menade de med det här uttrycket? Begreppet känn dig själv är anslutet med vad jag pratade om i min video Vad är medvetandet? Antika filosofer ansåg att det bara gick att känna till världen och universum genom självupplevelse. Att eftersom vi är medvetna varelser är grunden för allt medvetande och själslighet. För vi kan inte veta något annat med säkerhet. Och det är sant. Även idag vet vi fortfarande inte vad världen eller materia är. En vis människa är någon som vet att han eller hon inte vet. Och därmed utgår från sin egen upplevelse och erfarenheter istället för ord och idéer. Känn dig själv är inte att studera psykologi, men livserfarenhet. Det är att studera självupplevelse mer än tankar och idéer. Självbedrägeri är normen hos människor. Detta kan inte överbetonas. Självkännedom är grunden för all terapi och socialkulturell hälsa. Vem är du? Vad vill du? Jag har redan ställt dessa frågor i mina tidigare videor. Riktig, sann, lyckad självkännedom leder till insikten att du är ingenting. Du är osynlig. Du är inte något som går att peka på eller definiera. Att du inte vill någonting. Att du inte har något mål med dina mål. Att din vilja är framlockad och inte avgiven och därmed problematisk. Detta är vad jag i tidlös utbildning kallar tidlösa människan eller universella människan. Det är den största insikten och visdomen. Ingen annan kunskap eller undervisning har ett lika stort värde. Det är målet eller yttersta syftet med begreppet känn dig själv. Men självkännedom innebär även lite fler saker än bara det här. För det som vi är måste även ha förståelse och en bra relation med det vi inte är. Vi är inte våra kroppar, våra drifter, våra känslor, våra tankar och så vidare. Men det betyder inte att de inte finns där. Vi måste ha en realistisk och ärlig syn på dessa krafter som förser oss med diverse upplevelser. Vi måste till exempel veta vad som är våra naturliga smaker och vad som är lånat från kulturen omkring oss. Vi måste skilja på natur och förvärv. Vi måste veta det här för att veta vad som är vi och vad som inte är vi. Och hur vi började identifiera med det som kom utifrån och inte inifrån. Vi måste inse att tankar och idéer är arbetsmaterial. Det är aldrig vi. Vi måste inse att vi oftast inte tycker om oss själva eller andra. Och att det vi tycker om hos oss själva eller andra bara är kultur och förvärv och imitation. Självförakt, precis som självbedrägeri, är också det normen hos människor. De som verkar älska sig själva är de som lyckas vara vad de inte är. Medan de som hatar sig själva är de som misslyckas med att vara vad de inte är. Men det sorgliga i båda fallen är att ingen bara vill vara vad de är. Och det är anledningen till att en förnuftig kultur och skola har självkännedom som mål och ideal. Precis som antikens känn dig själv. Men är det en sådan kultur och skola vi har idag? Nej. Praktiskt taget alla kulturer och grundskolor fokuserar på indoktrinering, imitering och anpassning. De vill inte ha naturliga, äkta eller självmedvetna människor. Bara att folk rättar sig in i ledet. Men natur kontra kultur är inte heller det enda vi behöver känna till. Vi måste även börja förstå vår relation med andra. Hur vi är anslutna i ömsesidigt upprätthållande och inte självständiga. Och vår biografi så att vi kan se hur omständigheter och tillfällen har styrt oss mer än fria val. För med riktig självkännedom lär vi oss att det inte är vi som gör. Att det är verkligheten som får oss att göra och gör åt oss. Vi upphör att identifiera med våra egna handlingar. Vi tar inte våra misslyckanden på allvar eller blir kaxiga kring våra åstadkommanden. För det var inte vi som var orsakskällan. Det var omständigheterna. Vi kan även se genom självbiografi vad hos oss själva som återupprepas i våra liv och vad det innebär. Om det säger något om vår funktion i världen. Slutligen är självkännedom nödvändigt för att veta vad som kan eller inte kan göras. Att faktiskt uppnå en grad av frihet, egen kapacitetsförmåga och ansvarstagande. Detta innebär studie av egna drifter och energier baserade på ärliga smaker och preferenser. Vilka intryck vi ger och hur andra ser på oss. Vad vår kroppskonstitution är bäst lämpad för och så vidare. Detta kräver mer än introspektion. Detta kräver att ta fotografier och videomaterial på sig själv. Att prova att uttrycka sig själv.
Att lyssna på vad det är för smeknamn eller attityder andra ger dig även om du inte tycker om dem. Med andra ord, att inte blunda inför det du inte gillar med dig själv. Försöka dölja det eller tycka att andra har fel om dig bara för att du känner dig annorlunda. I dina tankar och känslor kan du förstås vara vad som helst och känna dig hur som helst. Men vad är du egentligen? Du kan inte utgå från vad du tror är möjligt eller vad du vill göra. Dina fantasier om dig själv. Du måste utgå från vad du kan minnas och komma ihåg om dig själv. Vad som verkligen hände och hur du kände när du befann dig i den där oväntade situationen. Det är lätt att tro att du kan tala eller agera då du befinner dig på en trygg plats eller i dina tankar. Men upplever i den nya situationen att du inte har den där talförmågan du hoppades på. Att du fryser till och inte kan agera. Att du inte kan tänka klart. Att du inte kan kontrollera dina känslor och begär. Att du inte var så passionerad eller förälskad som du trodde. Och så vidare. Med andra ord, att hela den här tiden har du ljugit för dig själv och för andra om vem du är. Därför måste du lära dig att tala sanning. Det finns helt enkelt inget substitut för självkännedom.